När vi i de två förra filmerna pratade om deciliter och centiliter så sa vi att vi kände igen deci och centi från längdenheterna. När vi pratar om kilogram, hektogram och gram som är enheterna för vikt, alltså hur tungt någonting är, vad det väger, då kan vi också dra nytta av saker vi känner till sedan tidigare. Gram förkortas ju med g och ett kilogram, det är ju lika mycket som 1000 gram. Jaha, och hur vet vi det då? Jo, för kilo, det känner vi också igen från det här med längdenheterna. 1 kilometer är 1000 meter. På samma sätt är 1 kilogram 1000 gram. För att kilo, k, betyder ju kilo. Och kilo, eller k, betyder 1000. Det känner nog de flesta igen ifrån till exempel olika sidor på nätet. Man kanske får 1000 likes. Då brukar man säga att man får 1k likes. Man kanske får 20k likes. En så här tumme upp eller någonting. Då vet vi att det är 20 000. Så k betyder alltså 1000. Så det där kan vara bra att ha lite koll på. 1 kilogram måste alltså vara 1000 gram. 1 hektogram är 100 gram. Och hekto använder vi inte så ofta. Oj, sorry. Så där ska det vara. 100 gram förstås. 1 hektogram betyder 100 gram. För hekto betyder 100. Det använder vi inte i så många andra sammanhang. Men det kan vara bra att känna till. Hekto betyder 100. Kilo betyder 1000. Och då blir det här ganska lätt. Och viktigt att den där nollan inte skulle vara med. Det var jag som slarvade. Hekto betyder 100, kilo betyder 1000.